Melodi nummer 2. Spring för livet. Sara Varga. Sara Varga provade Proactive i början av sin karriär. Jag blev av med mina finnar tack vare Proactive. Men du behöver inte vara stjärna för att använda det bästa medlet åt finnar. Just nu så får du en cleansing. Vi är de vi är och det visar nog sig. Men aldrig att du får ändra på mig. Där vi är de vi är och det visar nog sig. Men aldrig att du. Spring för livet om det är kärt. Att slå tillbaka, det är det inte värt. Du kan inte förändra, du kommer aldrig förstå. Det enda du kan göra är att gå. Det enda du kan göra är att gå. Ja, vad ska man säga mer? Det var helt fantastiskt. Ge en varm applåd till ingen mindre än Sara Varga. Hallå, Sollefteå. Det var inte igår. Det var ett år sedan jag stod här sist. Och det är otroligt. Det är nästan att det blir lite. Vi lever i samma tid. Ja, för det är inte alls självklart att du skulle sitta här idag. Det var ju bra att ta sig att du var här när vi satt lite längre åt det hållet bara, vid det gamla bordet. Ja, det var ett bra tag sen. Ja, det var väl typ det sista inre när jag satt här med dig. Fast man nu sitter jag ju på är ett och ett halvt år senare. Men det styr på någon sikt. Det tror jag faktiskt aldrig att jag har gjort. Man talar om heder att människor inte är lika inför tillbakabusat. Det passar på att greta Tobias Hammarg som fyller år idag. Var det en hämnd eller? Det är nivån på dina händer. Du är inte bara artist, du är också konstnär. Det är liksom ett delat liv kan jag tänka mig. Ja, eller det är, eller hänger det hänger nog väldigt mycket ihop. Det är olika uttrycksformer. Musiken är liksom det som kanske ligger närmast om hjärtat. Men musiken inte låter ihop så. Är det så? Det låter ihop? Ja, det pågår hela tiden, men ibland så tystnar det.